Stefan Fölster, även du får väl presentera dig kort vem du är. Tack så mycket. Jag är chef på Reforminstitutet och också nationalekonom, adjungerad professor på KTH. Men här är jag kanske i första hand skribent och författare till en rapport förra året och en rapport i år som hävdar motsatsen av det vi sa förra året, nästan. Förra året så gjorde jag en svensk tillämpning av en berömd studie av Frey och Osborn där man i detalj hade tittat på arbetsmomenten i alla yrken och sen låtit datorexperter bedöma hur snabbt kommer de här att robotiseras. Och det ledde till slutsatsen att ungefär hälften av jobben kan automatiseras inom 20 år. Men också att det är vissa jobb som kräver kreativitet och social förmåga och så förmodligen inte automatiseras. Och nu när jag tittar tillbaka på detta så är det nästan frapperande att många av dem som jag trodde för ett år sedan inte kan automatiseras plötsligen ändå gör det. Tänk till exempel på psykoterapi. Det måste väl en människa göra. Men sanningen är att den mest evidensprövade terapiformen, det är kognitiv beteendeterapi på nätet som en dator utför. Det här hittade jag en annan rolig grej. Det här som jag såg i Dubai. Kameltävlingar, 30 miljoner kronors kameler. Och de reds förut av små pakistanska pojkar som ibland ramlade av och dog. Och det var ju förärligt, men sånt händer. Men det värsta var att en sån här kamel kunde snubbla över dem. Och så har de bytt ut de små pakistanska pojkar mot små robotar som sitter på de här kamelerna. Och så sitter shejkerna och trycker på en knapp när roboten ska piska kamelen. Ja, så kan det gå. Men nu har jag ställt frågan istället, vilka nya jobb kommer då som kan ersätta de som automatiseras? Och överhuvudtaget, hur stämmer automatiseringshypotesen med hur det har gått de senaste åren? Och en bra utgångspunkt är att hur har det gått med sysselsättningen totalt de senaste åren? Och det är lite överraskande, tror jag, för många. Ta till exempel sysselsättningsgrad i Sverige, den översta spagettin här. Den är faktiskt bättre än någonsin sedan 90-talskrisen. Så på ett sätt kan det vara förvånande att vi diskuterar automatisering av de förlorade jobben så mycket. Men samtidigt vill jag hävda väldigt befogad, därför att i många andra länder har det gått sämre. Ta till exempel USA, den blåa linjen här, som haft en ganska dramatisk nedgång i sysselsättningsgrad som började även långt innan finanskrisen. Så det är inte så konstigt att man diskuterar automatisering ännu mer där. Och det mönstret, det är som en fotnot kan jag fläta in, att i själva verket så har USA haft en sämre sysselsättningsutveckling än eurozonen till och med. Kan man inte tro om man läser Dagens Industri. Men det beror på, och mönstret bakom det här är att länder som Sverige, som Tyskland, Storbritannien, Schweiz, Australien, Kanada, som har reformerat mycket på arbetsmarknader, skattesystem, ibland utbildningssystem och så, verkar lyckats kompensera för automatiseringen och rent av kan få en ökad sysselsättningsgrad. Jag återkommer till detta senare. Men i alla fall, om man tittar på Sverige, så är det uppenbart att det tillkommer nya jobb. Jag har börjat med att gå tillbaka till alla yrken. Se på hur antal i yrken har förändrats sedan 2006. Man kanske vill göra det en längre tid tillbaka, men det är också så att SCB egentligen bara sedan 2006 mäter på ett konsistent sätt. Sen har jag gjort en slags sambandsanalys, automatiseringsrisken som Frey och Osborn hade tagit fram. Hur väl är den korrelerad med hur det faktiskt har gått i yrken? Det här är inte en, jag skulle en del
forskare säga helt bombsäkert, men det är mycket bättre än de som den mest spekulativa analysen i den tidigare Frey Osborne-studien, eftersom den inte bygger på vad som faktiskt har hänt. Och slutsatsen av det är att under de här 5 åren så har faktiskt 450 000 jobb automatiserats. Det är 2% per år, men det är faktiskt i samma takt som hälften av alla jobb på 20 år. Så slutsatsen är att vi har en automatisering i ungefär samma takt som de här studierna förutspådde. Men och så fortsätter det. För tillfället tycker jag så den största kraften ligger hos mellanlönetjänstemän. Försäkringskassan till exempel håller på att halvera sin arbetsstyrka i takt med att de faktiskt inför ganska smarta IT-system. Jag har märkt när jag försöker söka bostadstillägg åt min svärmor. Jag sitter i fullmäktige för ett försäkringsbolag som går kanonbra, men ska dra ner antal anställda med en tredjedel på 5 år. Det är också inte någon jätteny teknik, utan bara nytt IT-system som förenklar. Men även i de som är praktiska saker, fingerfärdighet till exempel, var något sånt som Frey Osborne tyckte inte kommer att robotiseras i första hand. Ja, då har DARPA nyss avslutat en ny tekniktävling. De gjorde den tidigare om självstyrande bilarna också. I början på juni. Och där skulle då robotarna sätta sig i den här lilla trucken. Att sätta sig i den, det var det svåraste för dem faktiskt. Inte att köra den. Röja undan bråten, klättra upp för stegen, borra hål, vrida upp vattenkranarna, ta slangen och släcka eld. Så var det en sydkoreansk robot som vann. Men en väldigt liten, alltså intressant liten anekdot längs vägen är att den robot som låg bäst till, den heter Shaft, den köptes ut bara några månader innan av Google, och de drog in den. Och intrycket var att de tyckte att den hade kommit så långt och med ett antal saker som blir kommersialiserbara, så att man inte ville att det här skulle vara i offentligheten. Så det fortsätter. Jo, och så har du undersökt de nya jobben som kommer med en liknande metod. Tittat på alla yrken. Jag har låtit experter på en rad områden bedöma sysselsättningspotentialen av olika faktorer. Ökande inkomster, sysselsättningspotential för att man behöver dataspecialister och sånt. Men det i sig hade ju bara varit en opinionsundersökning bland experterna. Utan jag har sen gjort en liknande sambandsanalys, regression, för att se hur de här dataexperternas bedömning faktiskt har gett genomslag i jobben som det har blivit fler av. Det är en så kallad proxyvariabelmetod för de här som gillar regressioner. Och slutsatsen av det är att det har tillkommit många nya jobb. Först bland datorspecialister, det är minst förvånande. Men de och relaterade ingenjörer och så vidare står ändå bara för en fjärdedel av de jobb som har gått förlorade. Men en snabbväxande yrkesgrupp. Det mest förvånande kanske var att det fanns ett antal yrken som borde ha minskat kraftigt enligt de tidigare studierna, men som istället ökade ordentligt. Och jag har sett etiketten ökad komplexitet på det. Till exempel fackhandelssäljare. De borde ha liksom automatiserats till en del. Istället har de blivit fler. Varför? Jo, därför att sortimentet är dubbelt så stort, eller tredubbelt så stort, man går in på Mediamarkt, som en dator kan hantera. Så det är delvis en följd av digitalisering. Men det kräver också fler personer som kan sälja de här servrar och marknadsföra och så vidare. Komplexitet finns på andra nivåer också. Organisationer blir mer komplicerade i flera länder. Antal jurister ökar nästan lika snabbt som dataspecialister, och man kan ju undra lite om det är helt nödvändigt. En del av den här komplexiteten kanske inte är av godo, utan vi drog en slutsats om att
i en digitaliseringsagenda så är det ganska viktigt också att försöka förenkla saker. Men det största jobbmotorn, det är ökade inkomster, öka efterfrågan på en del saker som är arbetsintensiva. Turism, delikatessdiskar i butiken, restaurangbesök. Nu, om 20 år kanske, att istället för att nu där vi bor i kartonger för det mesta, så kanske vi vill designa vår, eller ha designat våra bostäder som sedan 3D-printras, ja, designer av det egna huset. Det kan bli alla möjliga sådana, den sortens jobb. Ja, så när jag dragit ihop dem och så extrapolerat till de kommande 20 åren, om man antar att det blir likadant, då blir det så här: 2 miljoner jobb automatiseras på 20 år längst ner. Och så ser ni här datorspecialister med mera, jag kallat dem för robotviskare, ökar lite grann. Inkomstökningar och komplexitet, men som ni ser här med iEconometrics, det går inte ihop riktigt. Utan, och det är som bekräftar min slutsats som jag började med, att det kan vara så att vi har ett glapp. Om vi inte gör någonting så räcker inte de nya jobben som normalt kan uppstå, utan vi dessutom måste reformera. Och bara för att nämna några reformer, eller reforminriktningar, så är det första kanske att vi kunde beskatta arbete mycket under en period när människor utan utbildning och erfarenheter blev mycket eftertraktade, bara de kunde styra en maskin. Nu är inte de så eftertraktade, och då kanske vi inte kan beskatta arbete som huvudkälla. Men det finns andra saker vi kan beskatta istället. Det finns en stor kreativitet på det området i Finansdepartementet. I det digitala samhället, som Erik underströk väldigt mycket, så är det oerhört viktigt att vara först. Det är de som är först som erövrar världsmarknaden. Så vi behöver kanske en vassare innovationspolitik, där SSF tror jag är ett bra exempel, därför att vassare betyder ofta att det får inte vara för förkovrad i akademin. DARPA är ett väldigt bra exempel också, som adresserar enskilda uppfinnare som faktiskt står för en väldigt stor del av de viktiga uppfinningar som görs, med tekniktävlingar och andra instrument, och på det sättet locka fram de här innovationer. Och inte minst för att hjälpa människor att ställa om från gammal kompetens till nu, behöver vi en innovationspolitik för utbildning. Här under våren har jag följt en grupp ungdomar i Fryshuset. En tredjedel inte klarade NO. Och så fick de arbeta med en nu digital lärare som verkar fungera fantastiskt bra. Efter påsklovet klarade alla NO. Så det är möjligt att efter ider besvikelse med iPad i skolan och liknande saker, att vi står inför nya digitala lärare som faktiskt kan åstadkomma väldigt mycket. Samtidigt som det också är en grogrund för svenska företagare att utveckla de här. Ja, så det är bara några uppslag till reformer, och det var min korta dragning av denna rapport. Mm? Tack för det. Jag frågar även dig, och det är kanske en knäpp fråga, men nu frågar jag ändå. Är det av godo? Ska vi vara jätteglada över det här? Jag förstår att den kommer med full kraft oavsett vad vi tycker, men lika fullt. Vad säger du? Så jag tror en väldigt viktig observation är att tidigare teknikvågor har inte bara drabbat, utan några har kunnat göra något bra av det. England, som tog tillvara industrialiseringen. I Sverige gick det först 50 år senare, när vi anpassade reglerna, öppnade för handel och så vidare. Och så tror jag att det här också, det är faktiskt en hel del saker som jag inte har nämnt nu, som kan bli livsfarliga. Terrorister som kan flyga drönare och självstyrande bilar. Och, så det är rätt mycket vi måste gardera emot och hantera, och som kan bli sämre. Men jag tror att
vi kan göra något väldigt gott av det. Och jag lyckades inte riktigt se tillräckligt detaljerat hur många vi pratar om, men det var ju många jobb som försvann, en del som tillkom. Netto, vad leder det där till i den alltså bild du har nu? I min analys, jag vill betona att det är ett, vad man skulle kalla för en explorativ analys. Alltså det är en, men ändå, det är så jag på många områden, att man måste bygga beslut tills vidare på sådana saker. Men rätt många jobb netto försvinner. Men netto ändå ett ganska stort bortfall. Men tänk på USA då, som jag nämnde. På 15 år, 6% enheter av jobben borta. Det är väldigt, väldigt mycket. Ja. Trots att det är ett relativt välorganiserat land. Men det kan vi prata om sen med hela panelen, men jag frågar även dig, vad leder det till? Vad händer med ett samhälle där vi plötsligt har betydligt färre jobb? Jag förstår att det är en jättefråga. Men... Ja, men ett väldigt kort svar är att tills vidare tror att om vi reformerar så kan vi hålla det stången. Och reformerar på vilket sätt? Vad menar du då? Alltså det som är mest tydligt i Sverige nu, här, både under 90-talet och de senaste åren, att vi har reformerat skattesystemen, vi har reformerat socialförsäkringar, gjort det lättare för företagare också i viss mån, att anta sådana saker. Det vi inte har gjort är framförallt utbildningssystemet. Det är vår kanske mest angelägna fråga. Okej, okay. Men går vi till mötes ett liv med betydligt mindre, alltså att vi i snitt jobbar betydligt mindre? Så om man ställer sig frågan vad händer om 20-30 år, ja. Då tror jag att vi inte skulle behöva jobba så mycket som vi gör nu. Men en del länder kommer gå åt det hållet att det blir allt fler grupper som lite som i Hunger Games aldrig arbetar. Och deras barn tycker, varför ska vi utbilda oss ens? Och det är en ganska stor risk. Så det jag ser framför mig är att även i ett sånt samhälle där det inte är helt nödvändigt, så kommer vi att kräva av människor att de försöker, att jag kallar det för fler kanske har Christer Fuglesang jobb. De förbereder sig hela livet och sen arbetar de i 6 veckor. Och sen är det klart. Ja. Till sist då, är du förvånad när du beskrev Fryshuset, det är alltså e-learning, att man använder program på datorn och lär sig? Så det är en allt man behöver lära sig i högstadiet. Ja. Är det lagt i en strukturerad, attraktiv form? Det är inte bara talking heads utan filmsnuttar och det andra och quiz så att det blir så lätt även för en dyslektiker eller en som har svårt att koncentrera sig. Det blir lätt för en nyanländ som vill byta språk till arabiska. Ja. Så det är rätt mycket hjälpmedel för ungdomar som har det svårt annars. För samtidigt, det är en stor fråga också, men det handlar ju så mycket om mänsklig kontakt till exempel i en skola. Ja, och i det konceptet ligger ju att en elev kan kanske arbeta hemma med det här eller i skolan, men sen ska man med läraren lösa problem. Ja. Och inte fastna i någon matteuppgift, utan där kan läraren vara där och hjälpa till. Vi har många frågor till panelsamtalet, märker jag. Stort tack så här långt, Stefan. Mm. Yeah.